Välkomna till verkstaden igen, hörde ni. Och idag är det tydligen måndag. Och jag hoppas alla har haft en riktigt trevlig midsommar. Druckit gött, ätit gött och bara kopplat av och haft det gött. För det tror jag vi har haft. Just nu är vi i Kärringön. Jag sitter precis nu och tagit en öl och sitter för mig själv på en klippa där det går massa människor och fiskar. Och jag har precis dratt en havsöring på 1,8 kilo. Vad sätter du åt? Nej. Och jag håller på att få mer makrill alldeles strax. Sen ska jag åka hem och filea dem och steka dem. Och så ska jag sitta och äta dem. Jag pratade med en kund. Ja. Jag frågade han om makrillen hade kommit in. Ja. Och det hade den. Han fick 5 igår och hans pojk fick 200. Nej. Jo. Så jag sa tack för det. Det var bra. Du, vi går på jobben direkt här nu. Ja, vad har vi här? Tack som fan för alla kommentarer också förresten. Det säger jag varje gång och det måste jag säga för ni är så sköna allihopa. Va? Det här är en Clippo Champion utan drivning. Det finns ingen drivning, det är en puttmaskin. Väldigt populär, det är många som har den. Det är många av er säkert som har den också. Ja, jobbigt utan drivning. Ja, men det funkar. Om man vill ha lite motion och så. Vi har 2 problem. Den ska servas och motorn ska sättas fast. Så vi börjar med att tvätta den och serva den och allt det här. Så vi börjar suga ut oljan. Gör vi. Vilken olja? Fanns det fan ingen olja i den? Finns ingen olja i den? Vi får suga ut det lilla som är kvar i alla fall. Denna more spice. Men ni som har de här klipparna. Jag kan säga att det är väldigt sällan vi får in skurna sådana här. Men jag fick in den igår faktiskt. Som var skuren. Oj. Ja, och han blev jätteledsen. Och det var en fin maskin också, va? Och de hade ju inte kollat olja. Man kanske inte tänker på det samma sätt som man tänker med bilen och detta. Men det här är faktiskt lika viktigt. Men dra inte den. Du måste kolla olja i dem, vet du. Det är inte bra, va? Jag brukar göra, när det är såna här grejer, så brukar jag skriva en kommentar. Så de hoppas att de läser det då. För det är ju inte alltid jag pratar med kunderna. Va? Du menar att du skriver en kommentar, Nicke? Ja. Då skriver jag så här. Så många gånger jag har bett dig att skriva Just kommentar. det här. Så gör så här. Gör stort så här. Ingen olja. Fan, gick pennan sönder också. Tryckte i. Ingen olja i motor. Och så gör jag en gubbe. Så. Sen skriver jag aja baja. Aja baja. Då tycker de det är kul. Så ser de det där. Men herregud. Ja. Så. Då kanske det väcker lite tankar då, va? Jag gör det ju faktiskt för deras skull. Men kan du inte ta bensinen samtidigt nu? Du ändå håller på. Det kan vi göra. Tack. På de här servicerna så tömmer vi alltid bensin och så också. Du kan stoppa tillbaka oljestickan där. Så sätter du fast den riktigt så att den faller ut där. Ska du lyfta den så... Nej. Och ser där, det går snabbt. Så ta bara en sekund så är det borta. Så. Ja, det är bra sommarjobb. Har ni inte servat era klipp och så gör ni det nu. Och sen brukar jag ta kniven. Oj! My Ta God! bort tändhatten först innan vi bara leker där. Ja, så kan det se ut. Det är ju snöre. Ja.
Jaha, kommer det låta nu? Nej. Bara knacka väck den bulten, det går ganska snabbt. Ta på dig hörlurarna då. Är du nöjd för en sekund? Ja, det är jag faktiskt. Varför satte du det här? Jag ska upp och slipa den. Därför. Vi får försöka skära väck det då. Vi tar ett litet drag på det. Får vi se om Frida har lyckats hämta motorbultar till mig här. Jag vet inte. Spännande. Jag tog några och några andra. Vad bra. Får vi se. Hon hjälpte mig lite. Jaså, fick Jag jag. har aldrig sett han. Ja, men det ser ju riktigt bra ut, Frida. Herregud. Här är den lilla. Bra. Och här är den. Det här är inte sant. Åh, fy fan. Usch. Så, det ser bättre ut, va? Becka, jag frågar, det ser bättre ut. Ja, det är lite kvar där. Så, borta. Frida, Ja. det var väldigt bra Har hon bultar. lyckats? Har hon lyckats? Ja, det var väldigt bra bultar. Den ser ju alltså... Kan man inte... Förutom att det är en massa gräs i hålet där. Så här har det inte varit någon bult på länge, va? Kan man inte göra så här? Man tar sån här vattensak. Högtryckstvätt. Och så sprutar man så. Men det går inte att få rent. Den här är ren, kan jag säga. Nej. Jo, det är den faktiskt. Du ser de andra skräckexemplaren vi får in. Så. Bra, Frida. Riktigt bra jobbat. Vad är det? Det är tryckluft. Får jag testa en gång? Nej, inte mot knoppen. Du kan köra lite i luften i så fall. Man får inte göra mot mig. Vad om man råkar? Nej, men det kan bli Kan man jättefarligt. hamna på sjukhus? Ja. Om någon är rolig och gör på ögat så åker ju ögat in i hjärnan. Nej. Jo. Åh, läskigt. Ja. Frida, vad gör du på kärringen nu när vi är där? Vad gör du precis nu? Va? Vad gör du på Måndag kärringen? idag nämligen. Så vi är på Käringen. Och så? Vi är på Käringen just nu. Ja. Vad gör du där nu? Bara typ. Först kommer jag bada. Sen kommer jag fiska krabbor. Mm. Sen fiska. Du brukar ha sån krabbrace också ju. Just det. Förklara hur det funkar. Vänta, jag ska bara dra bulten. Ja. Ja, vänta. Och jag ska försöka att fånga upp en matkrabba. Och hur stor är Och spela den? minigolf. Hur stor är krabborna? De du har sett ibland. Jag kommer ihåg när du ropade pappa kom, vi har en jättestor krabba. Och jag bara fick lägga ner spöet och gå bort och tänkte det var ju kanske lite större då eller någonting. Men de är lite större också generellt. Var det sån vet du? Matkrabba. Så stor. Stora klor och grejer. Men jag tänker generellt sådana här krabbor som folk fiskar eller barn fiskar. Mm. Men ute i Käringön där är de ju lite större. Ja, akta benen. För det är ju ändå mitt ute i havet. Ja, precis. Men så har ni krabbrace. Hur gör man ett krabbrace? Vänta. Vi ska ju filma det också och lägga ut krabbracet, Ja! tänkte jag. Jag kommer ihåg när jag fångade jättemånga krabbor. Jag fick inte plats. Så nu, pappa, nu måste vi få med många burkar. Ja. Förra gången fick jag för mycket så alla hoppade ut och så. Men Öppnar förklara du nu. där Frida så kan... Kan vi förklara hur ett krabbrace går till? Ja, det var det vi skulle göra. det kan ni göra när jag går Då, ut kan och jag, tvättar. då får jag få din mick.
ska jag gå ut och slippa kniven och sätta den och sådär. Oj, vad fina ni är. Får du ta på den? Kan du förklara för mig hur hur ett krabbrace går till? Ja, först... Får jag hålla så? Nej. Okej. Först måste man fånga ju upp krabbor. Och sen, vad heter det? Så om man har, och så har de på en rad, om man har många. Och sen häller man ut dem. Eller först väljer man en krabba. Och sen häller man ut dem på bryggan eller något. Och så den som går in först vinner. Nu vet ni det. Ni som inte gjort krabbrace. Det är faktiskt väldigt roligt. Ja. Och du är ju väldigt duktig, för jag vet ibland när vissa har det, Frida, så har vi sett att de har lagt dem på konstiga ställen. De fastnar ju alltid i stenar. och så då- det är inte bra att lägga dem Nej. där vid hål. Nej. Men om det är sten och inga hål, då går det bra. Du har ju räddat ganska många krabbor när det har hänt faktiskt, när andra har gjort. Men det är ju det när man inte vet, kanske. Små krabbor. Och så får man inte ha för mycket vatten i... Och inte för lite. Nej, men de måste kunna gå upp och andas. Det är också många som inte tänker på det. Och man måste ha flera burkar så de inte har så knör och sånt. Mm. Men det som är bäst om man ska fiska krabbor, det som är bäst som man ska ha för bete, det kan vara fiskhuvuden och fisk. Och så kan det vara, vad heter Och vad gjorde vi? bacon. Det Det var var därför jag fick så många, alltså de hoppade ut. Vet. Och det var ganska taskigt för att det satt ju massa barn. Och du tog varenda krabba nästan. Bara för att det, så det är faktiskt ett jättetips. Det är Men om att, man vill fånga en matkrabba, då ska man ha fiskhuvuden. Ja, men oftast, man kan inte fånga matkrabbor vid bryggor. Det kan man göra på Käringen, för det är ute precis på en ö. Så vi är ju redan ute i havet. Det finns många tång och sånt, så här bon, så många krabbor. Men vi hoppas vi får en sån i år så att vi kan koka den och sånt. Ja. Sitta där och smaska. Man kan ju, om man har en båt, man kan ju åka och fiska och sånt. Eller så kan man fiska sådana stora kräftor. Men då måste man ha burar till kräftor. Ja, just det. Vi måste köpa en... Det är sån är bäst. Man ska ha bur till krabbor. Och så lägger man massa, vad heter det, fiskhuvuden och bacon. Med bacon är bäst, eller hur? Nej, det är så bra. Och vi brukar köpa såna här tärningar, för det är det bästa. Bacon-tärningar. Ja, Nu har vi haft en lektion om krabbfiske här. Så att det här får vi skriva att det här är en lektion med Frida om hur man behandlar krabbor och sånt. Hur man gör. så här, om det är stenhål och så. Frida, håller du dörren här? Ja, vänta. Och om man är på typ en brygga eller något, det finns ju hål. Så det är bra att lägga dem lite fram. Ja. Man får inte, om man fångar upp ett ål, det finns Det är många. förbjudet. Det finns många ålar där. Men det är förbjudet och du får öppna fram. Ja. Och du är ju duktig att säga till de barnen också där att man får faktiskt inte fånga upp ål. Men det är många alltså, som kastar i krabborna. Ja, det får man inte göra. Det är ju liksom djur. Man får inte vara elak mot djur. Typ, jag har sett några på Käringen när jag skulle göra crab race. Och då var det 3 personer tror jag. En mamma och en pappa och ett barn. Eller 2 barn. Och då så hällde de ut krabborna. Men en fastnade och de bara gick. Men det var ju tur. Det var ju tur att du såg krabban så räddade den. Men vi tackar dig för den här fantastiska krabbföreställningen. Då ger vi över den till din pappa. Du måste göra det där. Har du lust att ta på dig din mick? Mitt. Jag tvättar dessa väldigt försiktigt. Jag vill ju inte att färgen flyger av. Va? Nej. Och du såg där bak. Kolla där bak. Och du vet, det är lossat överallt här va? Ja. Tråkigt. Men vad ska jag göra? Nej. Jag kan inte göra så mycket vet du. Det är så på bilar också.
Så. Varsågod. Kan du hämta 49 15 88? Japp. Ligger på golvet. Du behöver inte säga, jag vet vad det är. Nej, det går bra. Tack för den då. Jag spelar lite. Pappa? Aj, fan vad den gjorde ont. Ligga så. Ja. Min mamma måste köpa en krabbur den gången. Hej Andreas. Tack. Hur är det Andreas? Är det bra? Ja, gött. Ja, så är det. Nej men vadå, det finns massa brudar. Ja, hur ser det här filtret ut? Är det bra tror du om man tittar på maskinen? Jag tror det är bra faktiskt. Och så hur den såg ut innan? Det såg ut... Jag tror att det är okej. Ja, det tror inte jag. Ack, vad fel jag hade. Ja, man kan nästan se det på maskinerna. Bubblan i min Att låda. Jag bor säkert att... Det var inte så bra Nicke. Det var verkligen inte så bra. Åh, min hörsel. Ja, förlåt. Nu måste jag bara göra så här lite i kameran. Förlåt. Kinkon är mamma det. Ja, men alltså allvarligt talat, jag fick ju tinnitus nu. Vad håller du på med? Tog väck lite skit. Jo, men du kan ju tänka dig för lite. Förlåt. Dränka dig i vattnet. Jag har svetsat lite eller? Nej, det är du som är svag. Gud vad det isar i mitt öga. Träff. Oj, oj. Här behöver man liksom inte bry sig om däcken är... Den går ju inte driver inte ändå va? Men... hänger du med? Ja. Eh, Halv död. och det är inte så mycket att smörja upp och så. De har... Ja. Det ser ju lite farligt ut. Om man går mot det där. Så. Mer behöver ni inte göra. Ni byter stift, luftfilter. Kolla lite reglage. Kanske blåser rent lite här. Stagen. Ge lite olja in där. Vi kollar hur tomgång så är på den här också. Träff. Kan du ta telefonen Frida? Ja! Då. Du trycker på den. Ska jag visa vilken du trycker på? Den trycker du på så svarar den. När det ringer. Det kan du se här. Nej, du har ju tagit bort den här. Det får du inte göra. Min musik! Ja, men när du ska ha den på. Hur mycket olja går det i dessa Rebecka? 1,2. 1,2. Då fyller vi 1,2 och ser vad som händer. Låter inte lite väl mycket på de här? Ja, det gör det. 0,8. Ja, det var så länge sedan vi gjorde det här. Jag sa ju sist rätt. En halvliter ungefär. Ja, 0,5-0,6 någonstans där. jag har inte siffra rätt. Vad sa du? Men sist hade jag rätt. Och Alice hade fel. Ja, så var det. Ja! Den var ju... De brukar lägga på själva, annars så finns det ett tryckarur där. Äntligen är den här inkopplad. Mm. Så den fungerar. Ja, här hör vi.
Snasket. Eldas lite. Får jag ringa upp? 2. 3. 4. 5,7. Det är lågt. Spillde du det då? Det skulle jag aldrig göra. Titta. Var någonstans? Det är vatten. Perfa. Mm. Så. Vad glad han kommer bli. För han hade ju 2 maskiner. Jag hade han 2 maskiner. Det var därför du bad mig göra den då. Japp. Så han kunde hämta båda samtidigt. Ja, okej. Så jag sa att han kan även gå via kassan med den här. Så får han båda. Så han kommer hämta dem efter han har slutat jobbet. Ja, okej. Men sa du till han att den här också är klar eller? Japp, det var ju det jag sa nu. För jag menar, han får inte in dem här i en vanlig bil va? Eller? Nej, men jag har sagt att den är klar. Och vi vet inte om den går igång heller. Jo, det är klart den gör. Gör det? Ja. Blåsan kändes väldigt bra i alla fall. Klar! Oj, vad det kommer skum här då. Det var skumt. Det är som att kolla om det är punktering. Musiken, Nicke. 9548. Ja? Musiken. Ja, 9548. Den är också klar. Tunnolja. Tvätt. Bytt. Skruvar du fast Bytt. motorn? Ja. Det missade jag. Eller? Gjorde jag det? Den är klar. Jag blev ju klar med en klipp till där ute. Vad heter den då? Du kan inte gå ut med musik. .95 48 hette den. Vad Jag kunde har ha micken åt? åt fel håll. 95 48. Men det här blir ju en bra halvtimmesfilm. Mm. Men jag gjorde en klipp på innan 95 48. Vad är den lappen? Där borde ligga. Men ska vi avsluta så här då? Så får ni ha en riktigt trevlig fin kväll. Allihopa. Och så ses vi. Imorgon. Batterierna börjar ta slut. Ja, det är 19% kvar så jag ska byta. Ja, så ses vi imorgon gör vi. Ha det gött nu. Och tack för alla fina kommentarer. Glöm inte att prenumerera. Det är gratis. Ha det gött, hej. I en verkstad i Fjärås där gnistorna slår står gräsklipparmannen sen 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål.
Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt trådtjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar, vi har gjort det här i år. Trimmer så högt tryck, inget känns för svårt. Med 35 års erfarenhet, ja det sitter hårt. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högtrycksvätten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör. Helt god, här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från villa till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag helt utan maskin. Fasad, jag menar. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta, utan förstå varför. Sista refrängen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan och ett jävlar anamma-lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv. Det här är vårt rus. Om din maskin ger upp och säger nej, du vet vad du ska. Kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det är vi. Reparationer, passion och lite YouTube-magi. Gräsklippar